Tja, vad var det? Jag hoppas allt är fett bra med er. Idag hänger vi här, vi är tillbaka i skogen. Alltså gud, det är så fint. Alltså det är så här, det är bara ett litet tag kvar nu av snön kan jag tänka mig, innan vi kommer vidare. Men damn, det är bra grafik här i snön, alltså, jag gillar verkligen. Det vi ska idag är att vi ska snacka lite. Och så ska vi också gå och snacka med den här snubben. Så vi tar och kickar igång där med en gång. Och sedan säger det är Pearson. Greet, antar. We're okay. We have a few cans of food and a rabbit. For what? 10, 12 people? Damn. When I was in the Navy. I do not wish to hear about what you got up to in the Navy, Mr. Pearson. We were stranded at sea for 50 days. And you unfortunately survived. When we ran away from Blackwater, I wasn't able to get supplies in. Well, when government agents are hunting you down, sometimes shopping trips need to be cut short. We'll survive. We always have. If needs be, we can eat you. You're the fattest. I sent Lenny and Bill hunting, and they found nothing. Well, Lenny's more into book learning than hunting. Bill's a fool. Unless those mountains are full of game that want to read, ain't no wonder they found enough of this. We'll go find something. Come on, Arthur. Wait a second. Hold on. Here. You need something to eat out there. Assorted salted offal. That's not good, that's it. Come on, let's go. That's the ill of seeing. You can't stay here listening to you two. Look, if this game in those hills, I'll find it. And you can kill it. You need to rest, Charles. You think this is rest? Come along. Det är så att vi ser ingen vila, jag undrar om man ska käka till middag någonstans liksom. Damn, vilka fina hästar, de har lagt mycket tid på det. You take this. I can't use it and you'll have to. Oh, you're joking. Use a gun and we'll scare off every animal for miles around. You're never too old to learn. Det är sant alltså. Bara glida upp med en shotgun liksom. Ingen klingkille det inte. Let's head out. Okay, 22 pilar och lite sorted salted offer. Men du måste snacka om i framtiden för den här serien, mina vänner. Alltså jag gillar det här spelet jättemycket, jag har avskur spelare. Vad säger han? Okay. Behåll den tappningen i World Riding, okej. Stupid mistake. Still bad? Vad kan man säga? You'll be fine in a day or two. I just can't pull a bow right now. Sure hope I can. Never really got the hang of it. You'll be fine. Så kolla, folk säger igen. So... You reckon we're gonna find something to kill that ain't an O'Driscoll? There's meat up here for sure. Pearson doesn't know what he's talking about. Now the weather's eased off a bit, they'll be needing to feed. Okej, okay, cool. Nej, men jag tycker verkligen jättemycket om det här spelet. Jag har kunnat spela igenom det. Och jag skulle jättegärna köra igenom hela mer, men... Ni verkar inte jättetaggade på det, alltså, för att vara helt ärlig. Men tankar upp avsnitt nummer 3 idag. Gjorde jag. Och det har fått 4000 visningar. Sen klockan, alltså klockan 6 i morse gick videon upp. Och klockan är klockan 4 nu. Alltså det har fått 4093 visningar. Och det är ingen fara, är det inte. För mig, för jag bryr mig inte om visningar. Men problemet är att ni inte verkar taggade på ser. Alltså så här också så här med så här. Alltså kolla, kommer alltså kommentarerna säger asbra. Men typ såhär, likesen, visningarna, det är ingen av er som verkar såhär. Jag vet inte ifall det är att ni inte gillar spelet. Eller ifall det är att ni inte orkar se hela storyn. Eller ifall det är att det går för långsamt. För det är mycket snack i det. Och grejen är, jag vill inte, alltså jag kan inte skippa sån, jag älskar stories. Alltså jag vill ju veta vad som händer i spelet. Jag oftast brukar köra igenom tillsammans allt, jag brukar aldrig skippa stories. Men det var ändå typ såhär 3 år sedan som... Vi körde mycket Let's Plays. På senaste året har det varit väldigt mycket så här specialvideos. Alltså så här, vi har kört mycket Fortnite, vi har kört mycket så här, typ Forza-videos och sånt. Och då är det alltid så här, då är det inte så mycket story. Alltså, då är det, alltså i Fortnite så är det ju noll story liksom. I Forza så är det inte story heller. Alltså är det att ni inte gillar stories eller är det bara att ni inte gillar spelet så mycket? Jag vet inte. Men, så jag tänker att... Jag laddar upp en video per dag. Och ifall 40 000 kollar på en video men bara 4 000 kollar på en annan, då känns det taskigt mot de andra 36 000 som typ såhär vaknar klockan 6 och väljer att inte klicka på den videon. Fattar du vad jag menar? För då känns det såhär,
Då känns det som de 36 000 vaknar upp och bara, okej, men shit fan. Nej, skit i det här liksom. Och det känns taskigt mot dem, fattar ni vad jag menar? Så att, det... Men jag vet inte, alltså. Det kanske är bara spel här, för det första avsnittet också är 12 000 visningar. Och det är så här, alltså, som sagt, jag skiter fullständigt visningar, det handlar inte om sånt. Det handlar bara om att jag inte vill göra de andra som inte vill se Red Dead ledsna liksom. För jag kan bara ladda upp en, eller jag laddar upp en video per dag. Så att ladda upp en Red Dead-video så tar jag någon annan videos plats. Fattar ni vad jag menar? Och då är frågan, som jag slutar med Red Dead? Nej, det vill jag verkligen inte. Jag vill jättegärna spela det här spelet. Men jag vill spela på kanalen. För min, alltså min kanal handlar om det. Jag tycker det är kul att dela det på kanalen. Men det jag tänker också är, det här spelet kommer få multiplayer. Alltså det kommer bli, jag tror multiplayer kan bli riktigt, riktigt bra. Men jag älskade verkligen multiplayer i ettan. Och det var skitkul. Jag tänker, Rockstar har fått så mycket... Vart har vi... där vi bågarna. Rockstar har fått så mycket övning med multiplayer också nu med GTA 5 alltså. Så de har... Jag har inte sett så mycket om multiplayer på det här, men sagt någonting om det. Men det kommer om typ en månad, om två månader, det kommer typ för jul eller någonting eller vad. Så att när multiplayer väl kommer, tänker jag att vi ska satsa mycket på det. Först och främst vill vi bara satsa på att döda den här... Okay, you can use Eagle Eye. Nej, vad är det här? Den här Assassin's Creed skit alltså. Okej, här ser man tracken, okej. Okay. Until the bar in the lower corner empties. Hade man Eagle Eye i ettan? Jag kommer inte ihåg, man kanske hade det alltså. Unknown animal we tracker. Riktig Assassin's Creed, heter inte typ exakt likadant i Assassin's Creed också. Nej, vad skit alltså. Och kolla, man ser verkligen här alltså. Det är inte mycket man ser, men man ser det. Men så det jag tänker är så här. Jag kör vidare i det här spelet, njuter av storyn och allting. Och sen när det blir någonting speciellt som händer i spelet, alltså vi typ så ska råna en bank, eller vi gör sånt, eller free mode, eller jag typ hittat något coolt vapen. Och jag, alltså, jag tänker att det blir mer specialvideos på det spelet istället, av single play. Så att det blir ingen så här full story let's play. För alltså jag hade jättegärna velat göra det på riktigt, jag hade verkligen velat göra det. Men som jag sa, det känns inte schysst mot de andra. Och då blir det typ så här, alltså ska vi göra 100 avsnitt, det kommer säkert bli 100 avsnitt, då måste jag ändå få ut typ 3-4 avsnitt i veckan, alltså helt ärligt talat. Och det kommer inte att hålla liksom i längden, fattar du vad jag menar? Jag hoppas ni förstår hur jag ser på det liksom. Måste vi följa spåret eller kan vi ge en väg? För jag ser ett spår fortsätter där uppe. Jag vet inte, kanske måste fortsätta. Så att, och där. Där. Jag ser. There they are. Okej. Okay. Här, på med bågen. Get that bow out, Arthur. Åh nej, jag ser inte alltså. Hur ska vi... Åh, jag ser verkligen inte. Det är så långt bort. Åh, förlåt lilla djuret, jag hatar det alltså. Åh, shit! Åh, mer! Stopp. Oh. Okej, okay, vi måste vara snabbare. Ja, min gubbe fick... Han tog fan. Kan vi... Nej, jag kan. Det går inte. Varför är vi helt utmattade därför? Åh, gud. Jag tror vi måste landa lite. Vi måste landa. Kom igen. Draw the string. Alltså, jag kan inte. Jag är för se. Varför gör jag så här? Det är skitjävligt. Kom igen. Mannen. Okej. Okay. Ready the arrow. Där, kan vi, alltså hur kan vi... Nice, jag är sämst i världen. Take your time, mannen, jag hade typ 3 sekunder, sen började hela min skärm skaka. Vad snackar vi om här, alltså? I'm trying to understand, but select a call while aiming at it. As they will raise their head before fleeing. Okej, så man kan ropa på dem, man kan säga, okej, så att de kollar upp och då man värsta läget. Var det någon som såg vart den här rackan sprang, eller? Kan vi spåra vidare om det, vad tror ni? Det där var det värsta någonsin. Alltså på riktigt, jag har inte fått, jag måste få feeling för det. Det där var bara pinsamt. Hur låtsas att det inte hände? Men så jag tänker att vi gör typ sånt. Säg att jag typ så här spelar Red Dead och så bara får jag reda på att det finns typ en sån här gigantisk mördarkrokodil i närheten. Alltså då kommer vi göra ett avsnitt på det. Så att det kommer fortfarande komma... Åh, det där var en bra kill. Det kommer fortfarande komma videos på det, men det kommer vara specialkills. Study an animal to discover information on it and its quality. Pelt quality is reduced with average or poor kills. Okej, okay, jag tycker det ändå var en rätt bra kill. Men vi får se vad de tycker. Vill vi starta de här två? Det där var en dålig, va? Nej, åh nej, förlåt.
Åh nej! Förlåt! Vart är den? Nej, vi måste jaga ner den. Där var en inte så clean. Alltså, åh stackaren. Är den... Åh förlåt kompis. Det här känns hemskt, ett spel men ändå alltså. Jag behöver... hoppa han. Sådär. Vi går och kollar, vår första lilla offer här då. Tjenare, jag är så ledsen du. Hur... Vilken knapp man trycker för att fråga? Eller vänta med att göra det. Vi kanske ska gå och jaga först och sen så fixar de sen. Det kan vara så. Men så jag tänker satsa på specialvideos istället för storyvideos. Fattar ni vad jag menar? För nu så kör vi bara varenda... Dogga. A deer carcass was lost. Åh nej, förlåt. Jag är så dålig på det här. Alltså. Jag är ingen bra jägare. Jag skulle aldrig vara det i verkligheten heller. Jag skulle aldrig kunna skada ett djur. Alltså. Jag bara kan inte. Alltså jag tycker om djur för mycket liksom. Nej, men så att... Jag tror på specialvideos. När vi som sagt, det får vi råna någon bank. Det får vi ska gå till någon gang här. Det får vi ska göra något sånt. Det är då vi satsar på... Då satsar vi liksom på videos då. Och sen när online kommer så köttar vi videos. Och då typ så startar vi ett crew via... Alltså jag vet inte vad man kommer göra online, men typ allt sånt. Fattar ni? Där har vi den. Sorry kompis. Nej, okej. Okay. Approach... Okej, okay, så att... I think that's all we can carry. Okay, så att vi är klappade och klara. Okej, okay, så vi väljer. Men jag hoppar upp och tar den här uppe då. Så att jag hoppas inte gör någon av er ledsna. För jag, det är inget jag vill. Jag vill bara att det ska bli så bra för alla som möjligt. Och jag vet inte, jag är inte arga på er för att inte ni gillar det här. Jag hoppas att inte ni är arga på mig för att jag... The companion traps what you have discovered in the world can be accessed in the progress section of the pause menu. Men jag hoppas att inte ni är arga på mig för att jag inte kommer köra igenom hela storyn liksom. För jag hade gärna det, men kanske vi kan satsa på att streama lite. Vi kör lite sånt istället. Whistle for horse, vi ropar hit bolan. As long as it is range. Okej, så att får vi bonda med hästen så får vi längre rage. Hörrni, det är nice. Alltså jag älskar det. Vart har vi på polarhästen då? Kom igen kompis. Vi springer ut med... Vi är för långt borta, eller hur? Kan du komma? Hej, kolla, kommer! Hej, vad coolt! Så att jag hakar upp vår band med hästen så blir mer, alltså. Stå. Det är fett coolt, jag gillar det. Det är lite coolt. Okej. Okay. Nej, men så att... Jag tror, alltså jag blev inte ledsen, jag tror det kommer bli bra till slut alltså, faktiskt. För det betyder att det bara blir mer, för jag kan inte styra, när vi kör ett sånt här, en sån här grej. Alltså jag kan inte styra storyuppdraget, avsnittet blir så bra som storyuppdraget är, fattar du vad jag menar? För vi kör 20 minuter, en kvart, 20 minuter. Är det en kvart 20 minuter av att bara rida runt och inte någonting, ja men då blir det en kvart 20 minuter bara inte någonting. Men ifall jag gör specialvideos, då kan jag styra lite mer, för då kommer jag veta, okej, men jag har typ planerat det här bankrånet i typ 3 timmar. Finalen kommer så fett. Nu kör vi, då spelar vi ett avsnitt. Så att det blir lite mer så istället. Jag hoppas det är okej för det. Så att, bara inte ledsen. Det kommer bli bra, jag lovar. Det kommer bli bra, det låter asdeppigt, men det blir bara chill. Det blir bara mer lättare content för er att kolla på, helt enkelt. Och sen också, jag är taggad på online. Jag gillar alltid att storiespel mer än online-spel. Men jag tror verkligen online kan bli bra i det här spelet. Jag tror det skulle bli skönt att det inte är några flygande bilar, laserstrålar som dödar från himlen och fuskare. Förhoppningsvis inga fuskare. Var GTA 5 på Xbox och PS4, hade det någonsin problem med fuskare? För PC var illa. Men hade de någonsin sån här alltså vi hade inte DNS-fuskare, men det var ju bara folk som kollade på YouTube-videos också. Alltså här, script keys. Det var ju ingenting. För DNS-fuskarna, de är så kort tid också, de lyckas lösa så snabbt. Men jag menar, har det varit några riktiga fuskare på PC eller PS4 och Xbox? Jag tror inte det alltså. Så jag hoppas det är samma sak eller för RDR2 sen, när man kommer. Det verkar som det kommer... Det kommer i november redan. Okej, så det kommer typ när som online alltså. Det låter jättebra. Så att online kommer i november nu. Det är redan november nu, så att det kommer typ när som helt enkelt. Men jag kan tänka att kanske det måste sluta november, mitten av november. Så att... det kommer fortfarande komma Red Dead 2 som sagt. Ingen fara. Är det där en fet ass björn eller? Nej, jag vill inte. Åh, snälla. Dude. Nej, vad sjukt. Åh, det där kan sluta illa. Springstorms like this are the worst for animals that sleep all winter. Det är sant alltså. Han är hungrig.
Han kommer käka upp oss och våra hästar. Han kommer käka min hatt till och med. Vi backar, jag vet inte. Ni såg hur dålig jag var på att jaga alltså. Jag har ingen proffs här. Jag kommer få oss alla dödade. Vi baggar det. Vi baggar så hårt. Aldrig i livet. Cut up here, off the trail. Ja, det är sant. Men det känns inte som det här slutar med björnen. Utan vi kommer att typ sätta på den. Aha. Och vi måste klappa hästen. Det är ingen fara. Okej, den blir rädd av björnen alltså. Nej, stackaren. Klappar. Så där, det är okej, kompis. Alltså, vad gulligt! Vad gulligt! Det var creepy. Jag tror att vi var tvungna att fightas. Så bara vädna och sånt. Så bara, aah! Jag hade kissat på mig. Jag hade kissat på mig. You didn't expect this. What? Any of this? Blackwater mess? Being up here? Sooner or later, a job's gonna go wrong. Nature of life. I just thought you might have moved on by now. You want me to move on? No. No, not at all. I know you could run it alone, no problem. I did that for a long time. I'm done with it. Always wondering if someone's gonna kill you in your sleep. I still wonder that most nights. Ja, det är sant. Det kan inte vara nice att köra ensam alltså. Men samtidigt också lite problematiskt om man kör så här och man bara har hur mycket mat som helst på våra hästryggar, men egentligen så blir det typ ingenting för att vi är 15 personer delar på det. Dutch is different. Oh yes. Dutch is certainly different. He treats me fair. Most of you do. For a fellow with a black father and an Indian mother, that ain't normally the case. Well, we need you now. More than ever. Good. Alltså jag känner typ kallt det genom TV. Alltså jag på riktigt blir obehagligt kallt. Alltså det är bara det är så onajs ut. Det ska så bra med ljudeffekten också alltså. 20 years. Yeah. Taught me to read. John too. Taught me a few other things, him and Hosea. I'm sure. Det är lite rädd att komma sätta på någonting. Det känns inte som det så här jättesafe där alltså. That's why we need to stick by him through this. He always sees us right. Nice. How's that new horse? Nej, men jag hade jag tror människor fuckar alltså, man hade inte kunnat köra ensam med mig. Jag tror inte man hade kunnat köra ensam alltså. Det hade inte funkat vidare. She's a strong one. It's been as hard on the horses as on the rest of us. I don't know what Dutch would do if something happened to the count. Same with Bill and Brown Jack. He's a drunk, miserable bastard, but he loves that horse. Nej, men jag kan tänka mig hästarna, de måste ge mig dem hela tiden liksom. Alltså verkligen. Så alltså min bil betyder mycket för mig. Men det är en bil, alltså det är så här, det går inte jämfört med rest. En levande ting, något som så här, men verkligen alltså typ sen när det blir spookare och så här knappar och bara så här glunnar. Alltså det jag vet inte, hästar är speciella. Jag har alltid avundat det som de som rider, att det är så här, man måste ha ett perfekt band till sin häst alltså. I'm gonna hitch time over here. Cool. Vi lyckades ändå. Alltså det är ändå fett. Hit your horse. Vilken knapp var det? Här. Okej, okay, knappar klar. Okej. Okay. Åh, stackare. Du hästen, mannen. Jag tar tillbaka den banden med hästen. Alltså, precis när du går bakom den. Det var oskönt. Det här är oskönt. Okej, ja men det är sant, för ettan så fanns det ändå typ också. Alltså det gillar ändå tv-spel, man hittar sån här Ivan och The Master Hunter, Few Days Later. Vad är det som händer då? När man går ut och letar ett så här sällsynta djur. Been a bad few weeks. But Dutch being Dutch, he is busy making plans. And Dutch being Dutch, those plans involve robbery and dreams. Well, I thought you was reading him his last rites. Now I see you're introducing him to your other passion. I'll mind you to show me some respect, Mr. Morgan. Mind away, Reverend. You still here then? I owe you. Yeah. And you'll pay me. But for the moment, just rest. Arthur! I think it's time for the train. Want me to come? Of course I do, but... Look, Ask.
I was always ugly, Dutch. It's just a scratch. Don't lie still, son. Hello, Abigail. Dutch? Jackie. The boy wanted to see you, John. Oh, hey, Jackie. Now. Or what's left of me? What about you? Guess I was hoping to see a corpse. Bide your time. You'll see plenty of them. You're a rotten man, John Marston. He is an idiot, Abigail. We all know it. Now, railway men. Bill, now you ride ahead and set the charge. I'm also Jackie Hood, also. Just before the tunnel. Ain't a problem. Why are we doing this? Weather's breaking. We could leave. I thought we was lying low. Yeah. Come on. What do you want from me, Hosea? I just don't want any more folks to die, Dutch. We're living, Hosea. We're living. Look at me. We're living. Even you. But we need money. Everything we have's in Blackwater. You fancy heading back there? No. Listen, Dutch, I ain't trying to undermine you. I just want to stick to the plan, which was to lie low, then head back out west. Now, suddenly we're about to rob a train. What choice have we got? Leviticus Cornwall's no joke, Dutch. Well, who is Leviticus Cornwall? He's a big railway magnate, sugar dealer, oil man. Well, how good for him? Sounds like he has more than enough to share. Dutch! Gentlemen, it is time to make something of ourselves. Get your horses ready. We have Ej, vad sjukt att råda tåg, hörni. Vad sjukt. Nej, men jag tror verkligen, jag tror det kommer bli bra allt det här, alltså. Jag tror det kommer bli riktigt bra om jag satsar på mer specialvideos, liksom. Så att jag ska köra vidare och försöka komma in i spelet lite. För det känns fortfarande som inne i introt. Nu med tåget så antar jag, att efter typ tåget, sen så lär det säkert bli vår, för det såg allt det här. Och då kommer säkert komma vidare. Så att jag tänker vi satsar på specialvideos och sen multiplayer online. Jag tror det kommer bli skitbra. Försöka köra lite nice free roam uppdrag och allting sånt. Tror jag kommer bli asfett. Nu blir 25 minuter, så jag sitter lite längre. Men som ni ser, det är mycket story, så jag tror det kan vara därför också. Det är bra med lite specialuppdrag. För jag älskar story, men jag fattar att alla andra kanske inte gör det. Men hur som helst, vänner, tusen tack. Och nästa gång vi syns så det kommer bara några dagar, men jag ska bara sätta mig och bara köpta Red Dead och försöka få in lite bra specialvideos. Det kommer bli skitbra. Vi syns då, hörni. Ciao.